Okej, klassisk hängsnara. Tar ett rep. Så gör du liksom en S-form, om man ska säga. Se till att du har ganska rejält med rep kvar här i sluttampen. Sen gör du så här helt enkelt, att du kniper ihop det här. Och så surrar du runt här. Och så ska du avsluta genom att stoppa in änden på repet i den öglan. Jag ska visa. Så. Surra runt hela rasket så här. Surra, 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 surra. Och så avsluta med att stoppa in den i den öglan. Och så drar du här. Då ska den bli ganska fast och bra. Så, här sitter den fast nu. Men det här repet går rätt igenom. Så då blir det en klassisk hängsnara som du kan dra åt. Och den här knopen är ju väldigt bra. Till exempel när du ska förtöja någonting och vill att den ska sitta tajt. Jag ska demonstrera det strax. Ett enkelt sätt att ta ur den här då. Det är ju att bara dra ut öglan ur den. Så. Ganska lätt va? Ta den en gång till. Gör någon slags S. Se till att ha mycket tamp där. Surra. Och stoppa in änden där. Så. Dra åt. Fixa till den lite. Så där. Så, nu har du en fungerande snara. Så om man vill förtöja runt en stolpe till exempel, då är det ganska bra. Lägg över. Och dra åt, så kniper den åt av sig själv. Liksom. Väldigt bra knop till sånt.